Yes. Vad gör du så? En certifieringsanläggare. Jag jobbar med certifieringssystemet på Sweden Green Building Council. Med själva driften och hanteringen på kansliet. De delar som vi har där hos oss. Jag tänkte prata lite om SGBC och vilka vi är, vad vi gör. Och också gå in kort på de fyra certifieringssystemen som vi jobbar med. Sweden Green Building Council är en branschorganisation för hållbarhetsfrågor inom bygg- och fastighetsbranschen. Målet är att skapa förutsättningar för samhällsbyggande där hållbara lösningar efterfrågas och premieras. Och det här försöker vi göra genom bland annat att samla all den kunskap som vi har ute bland våra medlemmar. Bidra till opinionsbildning för hållbar utveckling, utbildningar och inte minst genom certifieringssystemet. Föreningen startade 2009 av 13 företag. Idag är vi närmare 200 medlemmar. Det är allt från byggbolag, arkitektfirmor, materialleverantörer, konsultfirmor, fastighetsägare och även en del kommuner och forskningsinstitut. Vår styrelse med Monica von Schmallens från White Architecture som ordförande. Medlemmarna i styrelsen representerar väl ungefär den spridningen som vi har bland våra medlemmar. Vi har några fastighetsägare och byggbolag och så vidare. Vad gör SGBC? Vi tillhandahåller, utvecklar och marknadsför certifieringssystem som möjliggör en benchmarking såväl nationellt som internationellt. Att vi ska kunna sätta ett betyg och ranka våra byggnader för att kunna jämföra oss och marknadsföra oss. Tillhandahåller certifieringar, kurser, seminarier för att sprida kunskap inom folk i branschen. Vara en opinionsbildare och bidra till att lagstiftningen främjar grönt byggande. Och skapa förutsättningar för en marknad där hållbara byggnader premieras. Och jag går vidare med att prata kort då om de här fyra certifieringssystemen som vi jobbar med. Det är Green Building, Miljöbyggnad, BREEAM och LEED. Det har beslutats av vår styrelse att det är de här fyra systemen vi ska jobba med för att det ska finnas, vi kommer att se det sen, att de är lite olika i omfattning och de fokuserar på lite olika områden. Och då ska det finnas ett certifieringssystem för, ja, beroende på vad man har för ambitionsnivå, vad man har för ekonomiska möjligheter och så vidare. Att de är lite olika omfattning ser man här. Green Building har en kontrollpunkt, där tittar man bara på energi. Miljöbyggnad har 16 kontrollpunkter, där tar man ett lite större grepp om hela byggnaden och kollar på inomhusklimat och materialval också. LEED och BREEAM går ytterligare ett steg längre och kollar även på det som är runt omkring byggnaden och på tomten där byggnaden står och så vidare. Ja, där ser ni ännu tydligare vad det är man tittar på för områden. Varför väljer fastighetsägare och fastighetsutvecklare att miljöcertifiera? En certifiering är ett väldigt kommunikativt sätt att marknadsföra eller liksom att kommunicera sitt miljöarbete och sitt miljöengagemang. Certifieringarnas kriterier gör alltså att man säkerställer, det blir som en extra kvalitetskontroll. Och risken för att framtida fel i konstruktionen och uppstår, det minskas då. Till exempel fuktproblem eller vad det kan vara. Det skapar också förutsättningar för ett bättre inomhusklimat och därmed nöjdare brukare. Sen finns det ekonomiska fördelar också.
att man ser minskade driftkostnader och förvaltningskostnader. Sen ser ni lite statistik över hur många registrerade och certifierade byggnader i Sverige. Den här är kanske 2 veckor gammal faktiskt, den är inte helt uppdaterad. Och jag fick höra idag att miljöbyggnadsstapeln, den har gått upp över 800 idag. Så det är väldigt kul. Gå in lite mer på varje system. Green building. Green building tittar bara på energi. Målsättningen är att sänka energianvändningen 25%. För befintliga byggnader så utgår man ifrån ett referensår och utifrån det då så vidtar man åtgärder eller driftoptimerar eller vad man nu gör, och sen gör man en ny mätning en eller ett par år senare och då ska man ha sänkt sin energianvändning med 25%. För nya byggnader så jämför man sig mot BBR-kravet. Green Building certifiering har funnits i Sverige sedan 2006. Numera hanterar SGBC de svenska ansökningarna, så vi granskar dem innan de skickas till EU som utfärdar certifieringen. Det är ett rätt känt märke, många fastighetsägare som använder sig av det, och det kan ses lite grann som en, eller vi ser den tendensen att det är som en inkörsport till andra certifieringar, just för att den är en relativt enkel. LEED är det äldsta certifieringssystemet, ett amerikanskt system som ägs och administreras av US Green Building Council. Det finns ungefär 12 000 certifierade byggnader i världen. Det kan vara lite knöligt de som har provat systemet tycker att det är lite knöligt, för det utgår ifrån amerikansk lagstiftning, amerikanska standarder och så vidare. Och även andra förhållanden som kan råda där, vilket gör att vi här har svårt att förstå varför de poängsätter och premierar vissa grejer. Och de i sin tur förstår inte varför vi tycker att vissa grejer är bra här. Det finns också ett program i LEED som certifierar stadsdelar, LEED Neighborhood Development. Och det man tittar på i LEED, man tittar på byggnaden och man tittar på byggnadens omgivning, och man tittar också på resurser och förvaltning. Så det är inte bara en energieffektiv byggnad med gott inomhusklimat, utan man tittar också på hur man tar sig till och från byggnaden, om det finns närhet till kollektivtrafik och möjlighet att parkera sin cykel. Och har man parkerat sin cykel, vad man har för möjligheter att kanske duscha efter det. Så man går in och kollar på ganska detaljerad nivå. Man tittar också på tomten. Vad som finns på tomten, den ekologi, om man använder befintlig mark eller om man använder orörd mark att bygga på. Poängen summeras ihop i det här scorecard som vi ser här. Och utifrån det så får man betyg Certified, Silver, Gold eller Platinum. Det som sker i LEED just nu, under 2013 så kommer den fjärde versionen av LEED att lanseras. Den kommer att, jag sa att det är lite knöligt med LEED i Sverige, men den här nya versionen kommer att öppna upp för mer globala anpassningar, så att varje land ska kunna ha möjligheter att anpassa systemet lite grann efter sina förhållanden. Och en rolig grej att Skanskas nya kontor i Helsingborg har precis fått sin certifiering färdig och är bäst i Europa och 3 i världen av alla de 12 000. Vi går vidare till BREEAM. Det mest spridda systemet i Europa.
200 000 certifieringar utfärdats. Det administreras av BRE som är en brittisk organisation, tidigare statlig organisation, inte helt fel ute, som sen har privatiserats. Det man tittar på, det liknar vid i ganska stor utsträckning. Man tittar på byggnaden, man tittar på sådana saker som transport, och man tittar på tomten. Man bedömer också styrning i projektet, hur väl man implementerar de här grejerna i projekten ända från start till dess att byggnaden är färdigställd. Och man kan också få extra poäng för innovation om man på något vis utnyttjar de förutsättningar som finns just precis här och tar tillvara på det på ett bra sätt, så kan man få extra poäng för det. Det som sker i Bream just nu, de två första projekten för att certifiera stadsdelar har dragits igång. Det är Malmö i Västra Hamnen. Och då lyfter man alltså blicken från byggnaden och från tomten och tittar mer alltså i ett större perspektiv och försöker hitta de möjligheter och de fördelar som finns med det. Att man kan planera mer storskaligt för värmeförsörjning, värme och kyla, avfallshantering, vatten, avlopp och transport med mera. En svensk version av Bream-manualen lanseras imorgon. Väldigt efterlängtat hos de som jobbar med det. Det har också varit knöligt i och med att det administreras av den här brittiska organisationen. Och de skälen till att använda Lead och Bream är just att man vill upp på en lite högre ambitionsnivå. Man vill ta ett mer helhetsgrepp och inkludera mer än själva byggnaden. Och i och med att de är så stora, det är så stora varumärken, kända varumärken internationellt, så för de fastighetsägare som har internationella kunder, hyresgäster, så är det väldigt fördelaktigt med de certifieringarna. Miljöbyggnad, det är det svenska systemet som utgår från svenska förhållanden och svensk lagstiftning. Ett omfattande utvecklingsarbete för att ta fram det här systemet har involverat ett stort antal olika aktörer. Systemet hette tidigare miljöklassad byggnad, men i samband med att SKBC tog över det 2010 så bytte det också namn till miljöbyggnad. Fördelarna med miljöbyggnad som många ser, det är att det är tillämpningsbart på vanliga projekt. Alltså det behöver inte vara de här stora skrytprojekten eller så. Det är relativt kostnadseffektivt och relativt enkelt att jobba med. För den dokumentation som ska fram och redovisas är dokumentation som man normalt sett tar fram i byggprojekt. Det är energiberäkningar och det är, alltså man mäter radon och så vidare. Det enda som man inte normalt tar fram kanske är den punkten om kvävedioxid. Ja, som jag sa, de flesta av de här punkterna känner man igen. Eller de finns ju normalt sett i byggprojektet. Så det handlar bara om att man samlar ihop dem och ser till att de stämmer, de överensstämmer. Att det inte står en grej i den ena beräkningen som är fördelaktigt för det resultatet och att det är en annan beräkning någon annanstans. Betygen man kan få, det är brons, silver och guld. Och brons motsvarar myndighetskraven. Och det kan man ju tycka är, så bygger man väl alltid. Fast det gör man inte.
vi har ju nyproducerade hus, bostäder med fuktskador och alldeles för stora fönster, så det blir ruskigt varmt på sommaren och kallt på vintern och sånt. Och det är det man försöker fånga upp, att just att samköra allting och få så att man uppfyller alla de kraven. Silver är en lite högre ambitionsnivå. Guld ytterligare lite högre, men här krävs lite större insatser. Speciellt betygsaggregering, det betyg man får i slutbetyg för hela byggnaden beror ju på då vad man har fått på alla de här 16 olika punkterna. Och man får inte ha lägre än silver på någon av punkterna för att kunna få guld i slutet. Och det gör ju då att i och med att man ska upp på en så pass hög nivå på alla punkter, och det finns de punkterna som inte riktigt går hand i hand. Alltså till exempel man tittar på solvärmelast, och då vill man hålla ute solstrålarna så mycket man bara kan, och så tittar man på dagsljus, och då vill man ha in så mycket ljus som möjligt. Så det gäller liksom att hitta en bra balans där. Idag finns 49 certifierade miljöbyggnader, och som sagt ytterligare 750 stycken som är registrerade och på gång nu. Utöver certifieringssystemen så jobbar vi också med utbildningar. Vi utbildar om certifieringssystemen. Vi kan ta fram utbildningar som är speciellt riktade mot viss målgrupp, beställare eller kommuner eller vad det kan vara. Vi jobbar hela tiden med att försöka förtydliga de här anvisningarna för hur certifieringen ska gå till. Vi utvecklar våra online-tjänster. Vi sitter ju faktiskt på enormt mycket information om väldigt många byggnader, och vi får hela tiden frågor om statistik och utdrag för att kunna bedriva olika forskningsprojekt och så vidare. Så att ju mer vi kan få samlat i databaser och ju mer vi kan få onlinebaserat, så blir det här mycket enklare och mer lättillgängligt. Vi anordnar också konferenser, mässor och medlemsmöten för att skapa de här mötespunkterna där folk som jobbar med de här frågorna träffs och kan utbyta erfarenheter. Vi delar också ut årligen Green Building Awards till framstående exempel bland certifierade byggnader. Det här gör vi i samband med vår årliga konferens. Och med det vill jag tacka för mig. Jag kommer att vara kvar ett tag till. Om det är någon som undrar någonting så är det bara att hinna med. Hinner med någon fråga, tror jag. Jag är en gammal konstruktör, så att jag vet att alla beräkningar man gör inte alltid stämmer överens med verkligheten. Inte mina beräkningar i alla fall. Nej. Så vilka av de här systemen går på projektering eller vilka går på verklighet? Alla verifieras på ett eller annat sätt. Om vi tar Green Building först då, som bara har det, då kollar man ju bara på energiberäkningar för nya byggnader. För Green Building ska man årligen återrapportera och redovisa sin energistatistik, sin energianvändning. Miljöbyggnad för nya byggnader gör man också så att efter två år efter att byggnaden har tagits i bruk, så ska man verifiera att man klarar allt det man påstod i ursprungligen. Och exakt hur det går till i Lead och Green, det vet jag inte, men det är också någon slags verifikation där. Lite olika status på certifieringen, att du kan ha en post-construction certifiering verifiera vad du påstod i ursprungligen. Vad tror du om framtiden? Kommer det komma ännu fler certifieringssystem eller kommer det bli... Det finns jättemånga fler certifieringssystem. Kommer det bli ännu fler eller vad tror du som kommer att...
Inte, nej, inte vad jag kan se nu. Det finns, som sagt, de här systemen har valts ut ganska noggrant så för att täcka in det behov som man ser här i Sverige. Och är det någon favorit du som sitter på den dagen? Ganska... Jag sitter och jobbar mest med miljöbyggnad. Det är min favorit. Någon mer som har någon fråga?